ska jag visa er hur man använder en brevmall. Här har jag fått en skickad till mig från David. Jag börjar med att högerklicka på den. Jag väljer alternativet spara mål som. Jag väljer sen vad jag ska spara den. I det här fallet så använder jag skrivbordet. När det är gjort så väljer jag alternativet öppna. Och voilà, så flyger den. När jag väl har fått upp mallen är det bara att börja fylla i de olika fälten. Jag raderar och fyller i. När jag är nöjd så väljer jag alternativet arkiv, spara som. Jag döper om det till Jonas Bredman, väljer mina dokument och spara. Och vips så har jag fått min egen mycket användbara brevmall. En annan funktion som man bör känna till är de olika formatmallarna. Säg att vi ska skriva ett protokoll. Det där såg inte så roligt ut som rubrik. Nej, vad gör vi då? Vi markerar och går upp till de olika formatmallarna och väljer rubrik 1. När vi sedan har skrivit till exempel en underrubrik, ja då väljer vi det, rubrik 2. I löpande text så använder vi brödtexten. Rubriken ska ju hjälpa läsaren att se strukturen i texten. Den här mallen ska användas för alla dokument som upprättas på skolan, till exempel brev, veckobrev, pedagogiska kartläggningar, protokoll och brev. Man kan få göra avvikelse, till exempel en inbjudan som eleverna kanske utformat, men då ska skolans logotyp alltid finnas med. Och den hittar vi också i utskicket. Och likadant där, högerklicka, spara mål som, spara och öppna. Och där har vi en fina logga. Om vi sen vill infoga och logga till exempel en nytt av eleverna ut. Gör vi då? Vi väljer nytt, vi väljer infoga, bildobjekt, från fil, mina bilder, Kalmarsundsskolans logga. Voilà, där har vi. Glöm nu inte formatmallen. Lycka till! Alla kanske inte är medvetna om hur man byter sin signatur. Men nu ska jag visa här. Säg att vi tar och kopierar Davids signatur som är tagen direkt från regelboken. Vi kopierar den. Då går vi på någonting som heter alternativ. Och här dyker i första läget upp. Jag markerar den eventuella texten som finns där. Zooma ut genom att trycka på delete, högerklicka, välj klistra in. Och glöm nu inte för allt i världen att byta namn och andra uppgifter. Om man inte vill ha sitt mailadress länkad så markerar man den och så trycker man på ta bort hyperlänk. Sådär ja. Glöm nu inte att spara